Då ska vi i den här filmen ta och titta på olika talbaser och hur vi kan göra om tal mellan olika talbaser. Vi ska först ta och titta på vad vi menar med att vi pratar om att vi räknar i talbasen 10. Vi tar och tittar på talet 234. Det här talet är skrivet i basen 10, alltså det vanliga talsystemet som vi brukar prata om. Vi har ju tidigare sagt också att våra platsvärden är olika. Det här platsen här nere brukar vi kalla för ental, det här för 10-tal och det här för 100-tal. För att knölla till det här lite så kan vi använda potenser för att visa det här. Att den här platsen skulle jag kunna säga att ental kan skrivas då som 10 upphöjt till 0. 10 upphöjt till 0 det är ju 1, så det här är 4 stycken ettor. Den här positionen som jag har här sen, det är ju mina 10-tal. Alltså 10 upphöjt till 1. Det är ju 10. Här har jag 3 stycken 10-tal. Här borta så har jag 10 upphöjt till 2. Det är mina 100-tal. Och jag har 2 stycken 100-tal. Tittar jag på det här så har jag alltså 200 plus 30 plus 4. Det vill säga 234. Och att jag säger att det är talbasen 10, det beror på att jag då har använt 10 som värde för varje sånt här position då. Varje position jag har kan innehålla 10 stycken tal. Men talen kan bara vara 0, 1 och så vidare upp till 9. Sätter jag 9 här, ja då kommer det slå över så att jag får ett värde i nästa position istället. Och det här gäller då för samtliga av de här olika positionerna jag har. Om jag växlar nu bassystem eller talbas och så säger jag att okej, jag har ett talbas som kanske är skrivet som 23 i basen 4. Så ska vi se. På samma sätt som jag har gjort förut så vet jag nu om att mina platsvärden där jag har min 3 och där jag har min 2 är nu baserade på talet 4 istället. Så den här positionen jag har är då värd 4 upphöjt till 0. 4 upphöjt till 0, ja det blir ju 1 fortfarande. Så att det är fortfarande ental jag räknar på något sätt här. Men den här positionen kommer bara kunna innehålla 4 stycken tal. Det vill säga, den kommer innehålla 0, 1, 2 eller 3. 4 stycken tal. Skulle jag sätta en 4 så kommer den slå över till nästa. Min nästa position, den kommer då vara 4 upphöjt till 1. Och 4 upphöjt till 1, ja det är 4. Talet 23 skrivet i 4 bas skulle jag kunna göra så här att jag matar in då mina värden 2 och 3. Och så ser jag det att jag ska ha 2 stycken i 4 positionen. Jag ska alltså ha 2 gånger 4. Sen ska jag lägga till 3 stycken i position nummer 1. Vilket gör att det här kommer då bli 2 gånger 4, det är 8 plus 3. Det här blir 11 i 10-bassystemet. Så jag kan alltså genom att skriva upp platsvärdena översätta ett tal som är skrivet i en annan talbas till talbasen 10. Vi kan ta ytterligare ett exempel. Vi kan skriva talet 35 som är skrivet i basen 6 i 10-bassystem.
Ja, jag gör som förut. Jag ritar upp mina fyrkanter på det här sättet. Och eftersom det var 6 som jag skulle ha som bas så ska jag ha 6 upphöjt till 0, 6 upphöjt till 1 och så vidare. 6 upphöjt till 0, ja det blir 1. 6 upphöjt till 1 är 6. Jag för in mina värden, 3 och 5. Jag för ner 3. 3 gånger 6 plus 5 gånger 1. Jag får 18 plus 5. Det vill säga 23 i basen 10. Vi tar några till exempel. Vi kan ta basen talet 15 i basen 7 till 10 bas. Fortsätter som vanligt. Sätter upp mina platsrutor. Jag har basen 7 så första positionen är värd 7 upphöjt till 0. Andra positionen 7 upphöjt till 1. Jag sätter in mina tal. 1 och 5. Positionerna är värda 7 och 1. 1 gånger 7 plus 5 gånger 1. Det här blir 7 plus 5. Det är 12 i basen 10. Ett sista lite längre exempel. Vi tar talet 2, 4, 3 i basen 8 till 10 bas. Sätter upp mina rutor igen. En där. En där. Och en där. Det är basen 8 så jag har 8 upphöjt till 0, 8 upphöjt till 1 och 8 upphöjt till 2. 8 upphöjt till 2 det är ju 8 gånger 8 det är 64. Jag har 8 och jag har 1 här. Jag för in mina värden 2, 4 och 3. Och så för jag ner dem och säger att jag har 2 stycken sådana där plus 4 stycken 8 plus 3 stycken ental där. Och jag har då 2 gånger 64 som blir 128 plus 32 plus 3 som blir totalt 163.